Hej och välkommen till Fotowebbskolan. Det här, det är Anders Jorulf. Idag tänker jag prata med dig om norrskensfotografering. Ja, och norrskenet är inte så enkelt att dels få tag på och att dels fotografera bra. Jag får många frågor om det går att fota norrsken med mobil, med vilken kamera man ska ha, var man ska vara, hur man ska vara klädd och hur man ska tänka när man fotograferar i form av teknik och bildkomposition. Lite av det tänkte jag förklara här idag för dig. Jag börjar med kläder. Ja, naturligtvis ska du vara varmt klädd. Är det många minusgrader ute så sätt på dig lite mer kläder än vad du kanske från början har tänkt dig. För du kommer att stå stilla väldigt länge, väldigt mycket. En termos med något varmt i, kaffe, te, choklad och lite mackor är inte dumt för kroppen gör av med mer energi än vad du tror, speciellt när det är kallt. Det är samma sak med kamerans grejer. Ha dem gärna i en varm ryggsäck från början. Ett par extra batterier och några extra minneskort är inte så dumt. Och själva norrskenet då? Ja, det finns ju olika sätt att mäta norrsken på. Och det finns en hel del bra appar. Ett sätt att mäta det på som är vanligast är att titta på vilket KP-index det är. KP-index över 4 ger oftast ett väldigt starkt norrsken. Ett 4, 5, 6 ger ett enormt starkt norrsken. Själv har jag varit med om en 5 och 6, vilket är helt magiskt för då täcker egentligen hela himlavalvet täcks med ett härligt grönt, gult, rött, lilaaktigt norrsken. Var kan man titta på norrskenet då? Ja, oftast på Island, Färöarna, Nordnorge, norra Sverige och Finland och Ryssland. Det är ungefär där det finns och vandrar. Själv tycker jag om att fotografera norrskenet nära ett vattendrag eller ett hav för det speglar sig så underbart härligt. Den här gröna färgen speglar sig mot vattnet och det ger en fantastiskt fin komposition när det gäller fotografering just då. Ibland har jag med mig 2 kameror ut. En som jag kör timelapse på, det vill säga film. Det kan vara väldigt härligt att få se den här filmen sen i efterhand. Och väldigt effektfullt för att då ser man bättre hur norrskenet vandrar och kommer fram och tillbaka. Jag fotar alltid i RAW och jag redigerar oftast enkelt i Lightroom. Och hur gör jag då? Ja, ett stativ är ju ett måste för kameran måste stå absolut still. Gärna någon liten trigger så att jag slipper hålla på och pilla på kameran. Utan det räcker med att jag ska ställa in den och sen så har jag någon trigger så att jag skjuter iväg bilden på ett tryggt och säkert sätt. ISO. ISO är ju någonting som inte är så enkelt. Och framförallt inte med olika kameramodeller. Har man en liten äldre modell av kamera så kan bilden bli väldigt grynig väldigt fort om man går över 1000 på ISO. Har man en nyare kamera så kan man gå upp oftast väldigt mycket på ISO. Säkerligen över 3200 innan det ens ser grynigt ut. Jag har en Nikon D810 som jag brukar fota norrsken med och ett size-objektiv på 15 eller 21 mm. Det är nog det som jag rekommenderar, ett vidvinkel alltså. Jag brukar lägga mig på runt 800 upp till 1600 ISO. Men oftast försöker jag klämma ner det till 800 upp till 1000 ISO. Då märker jag att mina bilder inte blir så gryniga och det funkar väldigt bra. En annan sak som är bra att tänka på det är bländare. För bländaren och ISO de jobbar ihop. Bländaren brukar försöka lägga på mellan 4 upp till 9. Men försöker hålla mig runt 5,6 där omkring. Det brukar vara ett ganska bra bländartal. Och så har vi det här med slutartiden. Många vill ha kort slutartid och andra vill ha väldigt lång slutartid. Jag föredrar slutartid mellan 8 och 12 sekunder. Allt beroende på hur jag vill ha stjärnorna. För jordens rotation kontra att stjärnorna uppfattas som att de står ganska still gör att ju längre slutartid jag har desto mera stjärnsträck på bilden och på himlen kommer det naturligtvis att bli. Så har jag då en slutartid uppåt 30 sekunder eller över så kommer stjärnorna att så småningom bli som streck. Det kan vara en effekt som man naturligtvis vill ha med i bilden men ibland kan jag uppleva den som lite störande.
Så här försöker jag lägga mig på 8-10, max 12 sekunders slutartid. Har jag då dessutom det här vattnet som jag pratade om förut, det vill säga norrskenet som speglar sig i vattnet, då kommer jag få en ännu större effekt och ett mera ljusinsläpp i kameran. Norrskenet i sig då? Ja, man ska ju befinna sig på en plats som är så mörk som möjligt. Det här ströljuset som finns ifrån städer, byar eller väldigt upplysta ställen ska man helt och hållet undvika. Och bäst kanske man gör det runt Björkliden, Abisko, delvis i Lofoten, Norrlands inland, södra Lappland och så vidare. Oftast är det så att ju högre upp man kommer, desto mindre ljus behöver man ha runt om sig i form av byar och samhällen. Att fota norrsken är fantastiskt kul. Och gör man det dessutom med lite goda vänner, så man kan göra det ett helt gäng tillsammans, så blir det ännu roligare. Och när man står där och fotar sitt norrsken och tittar sig blind på tekniken i kameran och försöker skapa en bra bild och bildkomponera så gott det går. Släpp kameran för en stund och bara njut av hela norrskensspektaklet. Titta upp i himlen, se hur det vandrar. Ibland blir det blått, det kan bli orange, gult, rött, lila. Se hur det formas och försök bara ta in det hela. Det gör ingenting om du missar en halvtimme på ett norrsken, för du vet att det kommer att komma igen. Håll dig också uppdaterad ganska bra hur vädret ser ut. En fullmåne är inte att föredra, för det blir alldeles för stark och då kan norrskenet bekas bort en hel del. Samma sak som ett starkt molntäcke, då ser du ingen norrsken alls. Däremot så kan lite molntussar på himlen bara ge en ganska rolig och positiv effekt. Speciellt om du då tar med lite längre slutartid. Det här var väl lite grann runt hur du ska ta norrsken. Det är så otroligt svårt att säga gör si, gör så. Du måste laborera själv. Men för att repetera. Varma kläder, det är ett måste. Gärna en termos med något varmt och gott i och några mackor. Ett stativ och naturligtvis en systemkamera. Ett vidvinkelobjektiv, någonstans runt 15, 21 eller 24. Det är vad jag förespråkar. Slutartiden ska vara på mellan 8 till 12 sekunder enligt mig. Bländaren bör ligga på mellan 4 och 9 och ett ISO från 800 och uppåt. Baserat på vad din kamera klarar och hur den uppfattar ljus och grynighet och så vidare. Och det där är väl bra om man kanske prövar på lite innan genom att åka ut i sitt närområde hemma vid och testa att bara fota stjärnor i olika ISO. För då kan man lätt se när börjar bilden bli grynig. Jag hoppas att du ska ha kul. Jag hoppas att du får uppleva norrsken, för det är helt magiskt och väldigt, väldigt fantastiskt. Och som jag alltid brukar avsluta de här videorna. Ha det bra och ha kul när du fotograferar. Hej då!